Och startkredd enligt följande. I målsposition nummer 24, Kenneth Hildebrand, KAK. I ruta 2, nummer 62, Max Lindén. I ruta 3, nummer 94, Felix Sandin, Kristianstad. I ruta 4, nummer 20, Julle Ljungdahl. I ruta 5, nummer 455, David Reme, KAK. I ruta 6, nummer 11, Pontus Fredriksson, KAK. I ruta 7 startar nummer 21 Joakim Elander. I ruta 8 nummer 59 Andreas Dahlqvist, SMK Västerås. I ruta 9 nummer 68 Madeleine Radne, KAK. I ruta 10 startar nummer 16 Ralf Mortensson. I ruta 11 nummer 47 Peter Järvemyr. I ruta 12 nummer 111 Peter Eklund. I ruta 13 nummer 93 Jörgen Andersson, SMK Örebro. I ruta 14 nummer 12 Reinis Freis. I ruta 15 nummer 14 Nils Andersson, MK Team Västom. I ruta 16 nummer 84 nummer 54 Nick Ansell. I ruta 17 nummer 66 Max Rundberg, Haninge Motorklubb. I ruta 18 nummer 10 Johan Karlström, KAK. I ruta 19 nummer 13 Carl-Philip Bernadotte, KAK. I ruta 20 nummer 89 Jonas Kvarnevång, Skövde Motorklubb. I ruta 21 startar nummer 7 Jan Karlsson, Raspå Motorklubb. Ja, det var startgridden. 12 minuter plus ett gastkramande varv har vi att se fram emot i denna superfinalklass Rotax DD2. Vi har förarna på väg fram här genom sista svängen och alldeles strax då dags för de röda lamporna att bli släckta, vilket betyder att racet då drar igång och Kenneth Hildebrand från sin målsposition, han tar direkt hand om ledningen och där bakom då det är hård körning om platserna här. Det är då uppe som tvåa här i inledningsskedet. Det ser ut som att det är David Reme. Fel, där har vi Max Lindén då som tappar lite grann här i starten på en femte plats från sin andra startruta. Ska se då om han har möjlighet här att kunna då replikera och försöka ta tillbaka någon av de förlorade platserna. Max Lindén då från 2 till 5 här under det inledande varvet. Första varvet då avverkat. Kenneth Hildebrand i ledningen följd då på en andra plats av David Reme som då kör upp sig från 5 till 2 här i då inledningsskedet. Pontus Fredriksson på en tredje, Felix Sandin är fyra, Max Lindén därefter då på en femte plats. Vi har Julle Ljungdahl som sexa, sjua är Andreas Dahlqvist och Max Lindén nu till attack här på Felix Sandin och det öppnar upp möjligheter också kanske för Julle Ljungdahl där bakom. Till att börja med då Max Lindén uppe som fyra och Felix Sandin då nerpetar till en femte plats. Ett nytt varv ska då ta sin början i denna superfinal för klass Rotax DD2 i ledningen. Kenneth Hildebrand följd då på en andra plats av David Reme som trea Pontus Fredriksson. Vi har Andreas Dahlqvist på gång här att försöka ta sig förbi Julle Ljungdahl, lyckas inte med detta och så snurrar Andreas Dahlqvist i utgången av andra svängen. Andreas Dahlqvist blir stående och tappar då ner till sista platsen här. Det är i ledningen Kenneth Hildebrand nu rejält utmanad av David Reme på väg här då mot den sista svängen och David Reme pressar sig förbi och går upp i ledningen. David Reme följd då av Kenneth Hildebrand på en andra plats. Vi har därefter som trea då det är Pontus Fredriksson följd då av Max Lindén på en fjärde och så en liten lång kurva här av Lindén och tappar lite i förhållande då till Fredriksson som fortsatt då är på en tredje plats. Vi har därefter då på en femte det är Felix Sandin och på en sjätte plats Joakim Elander. Max Lindén här nu på gång att försöka utmana Pontus Fredriksson då om tredje platsen i den här finalen, superfinalen för klass Rotax DD2. Det är på väg
iväg då genom sista svängen här nu. Pontus Fredriksson, Max Lindén, fortsatt Pontus Fredriksson på en tredje plats och Max Lindén då som nummer fyra. Felix Sandin därefter då på en femte. Det är Joakim Elander som sexa. Vi har därefter på en sjunde plats Madeleine Radne, åtta Peter Eklund, nia är Peter Järvemyr och på en tionde plats Ralf Mortensson. Därefter då Nils Andersson på en elfte och på en tolfte plats då Jörgen Andersson. Täten då på väg här mot sista svängen innan det att ett nytt varv då ska ta sin början. Det är längst fram i ledningen David Reme. Följ på en andra plats av Kenneth Hildebrand och som tre därefter då Pontus Fredriksson. Fyra Max Lindén som återigen gör en lång kurva här i andra svängen och tappar lite i förhållande då till Fredriksson. Får inte möjligheten att utmana Max Lindén som ju var tvåa på griden, tappade ner till en femte plats i startögonblicket. Just nu alltså på en fjärde plats. Därefter Felix Sandin på en femte, det är Joakim Elander som sexa. Sjua är Madeleine Radne, tätt följd av Peter Eklund som går upp och visar sig lite grann här. Får inte möjligheten att passera utan ställningen de två emellan allt jämt densamma. Därefter Ralf Mortensson på en nionde plats och Peter Järvemyr som superfinalens tia. På väg här nu mot ett nytt varv här om en liten stund. Ken David Reme i ledningen följd av då Kenneth Hildebrand som tvåa. Vi har på en tredje plats därefter Pontus Fredriksson och Max Lindén då som nummer fyra. Felix Sandin därefter på en femte. Det är här nu vad gäller platserna 7, 8, 9 Peter Eklund, Ralf Mortensson. Ralf Mortensson uppe nu på en åttonde och Peter Eklund därefter på en nionde. Peter Järvemyr följer alltjämt på en tionde plats. David Reme ute på ett nytt varv följd av Kenneth Hildebrand som tvåa, Pontus Fredriksson trea, Max Lindén därefter på en fjärde. Som femma då Felix Sandin, sexa Joakim Elander och sjunde platsen då där har vi också, är en lång kurva här av Ralf Mortensson, öppnar upp möjligheten för Peter Eklund att ta sig förbi. Peter Eklund då upp på en åttonde, Ralf Mortensson fortsatt som nia och Peter Järvemyr därefter då på en tionde plats. Vi har alltjämt i ledningen då David Reme följd av Kenneth Hildebrand på en andra plats. Som trea därefter då, där följer Pontus Fredriksson och på en fjärde plats då Max Lindén. Som femma därefter Felix Sandin, sexa är Joakim Elander. Sjunde platsen då, där har vi Madeleine Ranö. Så lång kurva återigen här då av Ralf Mortensson. Öppnar upp med lite för Peter Järvemyr att gå upp jämsides. Och Peter Järvemyr pressar sig också förbi. Och går upp då på en nionde plats. Ralf Mortensson tappar då ner till en tionde. Och här har vi också nummer 14 då som tar sig förbi. Då Peter Järvemyr och går upp en placering här också. Nummer 14 som är Nils Andersson uppe då på en tionde plats. Och Ralf Mortensson därefter då på en elfte numera. Och vi har David Reme längst fram i ledningen. Följ då på en andra plats av Kenneth Hildebrand. Som trea då Pontus Fredriksson och så Max Lindén som jagar där bakom på en fjärde. Får inte riktigt kontakt utan det är drygt tre tiondelar de två emellan till Pontus Fredrikssons fördel då som superfinalens trea. Fem minuter plus ett varv är det som återstår och David Reme då i ledningen följd av Kenneth Hildebrand. Det är Pontus Fredriksson nu med en liten större lucka då ner till Max Lindén. Sju tiondelar här då under det senaste varvet till då Fredrikssons fördel. Ytterligare några tiondelar alltså. Och Max Lindén då som fyra, det är Felix Sandin därefter på en femte. Joakim Elander följer sen på en sjätte plats. Madeleine Rane sjua, åtta Peter Eklund, nia Peter Järvemyr och tia är Nils Andersson.
David Reme då upp lite grann på curbsen här. Har tappat ner till en andra plats. Kenneth Hildebrand som har varit nummer ett under större delen av dagen. I ledningen följd då av David Reme som nummer två. På en tredje plats då Pontus Fredriksson och fjärde platsen då Max Lindén som har fyra tiondelar ungefär upp till Pontus Fredriksson, tagit igen lite grann under det senaste varvet då i förhållande till hur det såg ut tidigare. Ett nytt varv tar sin början. Kenneth Hildebrand i ledningen. Följ då på en annan plats av David Reme. Tredje platsen Pontus Fredriksson och fyra Max Lindén. Vi har Felix Sandin därefter då på en femte plats. Här kommer nu då i bild Kenneth Hildebrand. Nummer 24 som vi har längst fram i ledningen. Följ då på en annan plats av David Reme. Och därefter på en tredje då följer Pontus Fredriksson och Max Lindén därefter då på en fjärde plats. Ett nytt varv tar sin början för tätt duon då i ledningen Kenneth Hildebrand och som tvåa då David Reme. Pontus Fredriksson på en tredje och sex tiondelar ner till Max Lindén som inte får kontakt riktigt där bakom utan alltjämt då kvar på en fjärde plats. Som femma då, där har vi Felix Sandin, sexa Joakim Melander, sjua Madeleine Radne, åtta Peter Eklund, nia Peter Järvemyr och på en tionde plats därefter Nils Andersson. Ja, ska David Reme få möjligheten att utmana Kenneth Hildebrand om segern i denna superfinal? Det är det två. Ett nytt varv tar sin början och David Reme, han tappar lite på det senaste varvet då i förhållande till hur det såg ut på varvet dessförinnan. Drygt 60-delar skiljer de två åt när vi nu har bara två minuter plus det sista varvet då som återstår i denna final. Rotax DD2, Kenneth Hildebrand i ledningen. David Reme då på en annan plats. Där bakom 7,7 sekunder lite knappt bakom ledaren följer Pontus Fredriksson och så Max Lindén som har tappat här under slutet. Han var som närmast 2-3 tiondelar efter Pontus Fredriksson men är nu nära på en sekund efter Fredriksson vad gäller då kampen om tredjeplatsen. Hård körning här mellan Felix Sandin och Joakim Elander vad gäller då femteplatsen. Felix Sandin som femma, Joakim Elander skugga där bakom, kan kanske komma upp här och utmana utgången av andra svängen. Lyckas inte med detta. Felix Sandin kastar en kort blick över axeln för att se var Joakim Elander finns. Felix Sandin fortsatt då som femma och Joakim Elander på en sjätte plats i denna superfinalklass Rotax DD2 som allt mer går mot sin upplösning. Kenneth Hildebrand i ledningen, ett nytt varv tar sin början. Följ då på den här plats av David Reme som har kommit närmare här under det senaste varvet. Bara drygt tre tiondelar dem emellan, bara några få kartlängder. Ska David Reme få en ny chans att kunna ge sig in i fighten om segern i denna final för Rotax DD2? Kommer ganska nära här nu när strax då bara de två sista varven återstår. Och det är fortsatt längst fram i ledningen Kenneth Hildebrand. David Reme försöker utmana där bakom. Bra slagläge för att kunna ge sig in i fighten om segern med två varv kvar att köra i ledningen Kenneth Hildebrand. Följ då på en annan plats av David Reme. Vi har därefter då som nummer tre alltjämt startnummer 11 Pontus Fredriksson. Max Lindén har kommit lite närmare här under det senaste varvet. Kan kanske fortfarande ha en viss chans för att nå tredje platsen. Fortsatt Pontus Fredriksson som trea. Max Lindén som jagar där bakom på fjärde platsen. På väg här nu genom nästa sista svängen och alldeles strax står upp på start målrakan för det sista varvet som ska ta sin början. Och längst fram i ledningen då, där har vi Kenneth Hildebrand ute nu på det sista varvet. Tätt följd då av David Reme som bättrar på sitt utgångsläge här för att på allvar då försöka utmana om första platsen. Kan han komma tillräckligt nära? Ska David Reme kunna ta sig förbi Kenneth Hildebrand? Alltjämt i
ledningen. Där bakom då David Reme som laddar för att i någon av de sista svängarna försöka ta sig förbi. Men det är fortsatt Kenneth Hildebrand i ledningen. David Reme får inte möjligheten i den sista svängen. Och nu är det bara sista svängen som återstår. Kenneth Hildebrand med kontroll på detta. Målflaggan är framtagen och sista svängen är passerad. Här kommer i mål som segrare Kenneth Hildebrand. Andra platsen då till David Reme och sen får vi i mål då på en tredje plats Pontus Fredriksson. Och fyra det blev Max Lindén. Femte platsen då den gick till Joakim Lander, sexa Felix Sandin. Sjunde platsen därefter den går till här startnummer 47 Peter Järvemyr, 8 Nils Andersson, 9 Andreas Dahlqvist och 10 Ralf Mortensson.